Det till A32A. Jävlar. Nu dessa. Ett av de här. Nej, det här är dubbel A32A. Det är dubbel. Vet du, 406, 429. Där ser man kopplingen. Det är någon slags Scharfenburg. Det är vad den heter. Och det går alltid att åka dem. Jävla skit, jag fick ingen sån där. Nu detta.